YouTube och alla NESDB-nördar. Jag tänkte jag skulle visa upp mina spel idag när jag ändå håller på och lägger dem i lite skyddsboxar. Men jag tog sån jävla tid på mig så att det hann bli mörkt. Så därför har jag nu tänt de få lampor vi har i lägenheten och sen har jag tagit min cykellampa här för att kunna lysa och visa. Så det blir väl svårt för er att avgöra skick och så vidare, men överlag så är det väl ganska dåligt faktiskt. Men vi kör här. Jag har nu sorterat dem efter utgivarordning och bokstavsordning i den mån jag kunde, vill jag bara säga. Men med reservation för att jag har ställt något fel så ska det nog annars vara hyfsad ordning på dem. Alla Konami-spel här är en hel del faktiskt. Ganska många trevliga. Här är ett par riktigt dåliga. Crash Dummies och Terminator 2 som kanske kan ta en liten titt på. För det här är ett Visist 83-spel. Ni kan se lite ränder här. När jag lyser över. Och det är ju den karaktäristiska tejpningen som syns. Sen går vi vidare här och... Ja, det är väl inte så mycket att säga egentligen. Här har vi Nintendos spel. Eller de Nintendo gav ut själva. Nu saknas det ju 10 spel här. Eller drygt 10 spel får man väl säga. Men det här är bara de 200 SCN-spelen så att säga. Och alltså inte några ESP-importer. Här ska ni få se en riktig sköning. Donkey Kong. Ja, gillar ni skicket på den här då? Förstår att ni blir riktigt, riktigt avundsjuka, många av er. Undrar liksom vad som har hänt med ett sånt spel. Hur det kan bli så jävla ruttet. Det måste ju vara typ någon råtta som har käkat på det. Så jag får försöka skaffa en ny box till någon gång när ekonomin tillåter. Sen här har vi de spelen som kom utan boxar. Ja, det var väl det hela. Sen ligger det lite på golvet här. Det här är lite varianter på spelen, lite andra utgåvor och så. Ytterligare några boxar där. Några till här nere. Sen kommer de spanska spelen här sen. Lite franska och allt vad fan är. Men det tar vi en annan då. Ha det gott. Game on.